perfekt och alla beslut som vanligt. Det är inte mycket snö kvar på fjället. Glidet är 100%. Vad hittar vi här uppe vid fjällstugan? En naken karl. Ja. Som väntar på villiga grabbar. Jag tänkte att du skulle komma in en dag. Ja, ja, ja. Friskare i ordentligt där ute. Ja. Varför har du så mycket kläder på dig, Bengtsson? Ja, det har inte. Jag har elda. Fjällvärldens bluffigaste kväll, man fick sköta elden. Medan fjälljägarna bara gick och klädde av sig. Ja, det är jävla strålande. Ja. Vi överlever några timmar till. Ja. Då ska vi köra kalla koppen med en kopp kallt kaffe. Göran, hur var tortellinerna? Jättebra, det var ju synd att det bara var äggen som ville ha. Ja, men, jävla snygg mössa då. Ja, eller hur? Ja. Percy, hur gick det upp? Lite kvalitet, håller länge. Ja, det gick bra. Nu ska du ta dig ner i snöstorm på längdskidor. Nu blir det värre. Ja. Kan vi hitta ett fönster där ute så vi kan ta oss igenom? Ja, då lämnar vi Tarfara. Här bakom skymtar Tarfala persen. Stenar, det är forskningsstationen. Är det forskningsstationen där borta? Det ser ut som stenar. Ja, men det är bara för att det är förklätt så. Ja. Ja, Bengan. Vem kom trea egentligen? Ja, det gjorde jag. Vi har just fått besked från juryn. Ja, jag tyckte du snubblade innan mållinjen Peter faktiskt. Peter Bengtsson är diskad. Oschysst innerkurva. Oj, oj, oj. Jaha, nej, vi ser vem som kommer först till forskningsstationen. Vi är på väg. Det är tre stycken fjälljägare där framme. Sist kommer marinen. Ja, känns det? Två är inte sida. Silver är det. Är du också? Ja, det var det. Det var som att åka i mos. Jag tror att det var sån. Ja. Kommer tredje mannen. Tror du var en alpinist? Ja, måste det ha varit va? Första Fagersjö. Men har vi ingen fyra i den här tävlingen? Ja, du skakar av honom där uppe. Ja, här med kameran. Henkan, varför pratar Persson om Sven Nylander hela tiden? Han kommer fyra igen. Jag vill faktiskt revidera. Jag kom faktiskt trea upp till Tarma forskningsstation. Vi ska se på filmen sen. Och upp till toppstugan som vart jag faktiskt fem. En tackling ska man väl balla. På vägen ner så du föll på eget grepp. Skidorna under snön. Jag hade under kant om inte Persson hade hållit ner mig. Inte en chans, jag fick ju världens spår där. Men jag körde ända ner i leran. Här är vi Percy. Frågan var du pilar på jocken.
De slutade med skoten igår. Det går inte att köra skoten ner längre. Göran? Det är lugnt. Vad säger du om det? Det är bara staka sig ner på. Ja, fan. För oss är det väl lugnt. Nu går det, Percy. Ja, i helvete. Jag vet inte vem det är, men jag tar bort den så länge. Sista rycket nu då. Då känner man sig som hemma. Ja, precis. Unforgivable. Unforgivable.